好，咱们来，郭老师。哈哈哈哈哈哈 ！Miss Rango。Sarpsborg Lottemagasinet gitt til deg I samarbeid med Bertels del Sarpsborg. Det har vært hyggelig av oss og hatt det gøy da, Gustav. Men det gøy å spille fotball også. I Sandefjord, bam! Endelig satt den. Ja, det var det. Det var på tiden. Tycker vi har kjempet på bra, både jeg og laget, og skapet en del. Og sen var det skjønt at det gikk inn nu I en viktig match. Spesielt at ta en poeng, även om vi la tre såklart mot dem, så det en poeng, og det fyra uten forlust, så det positivt. Ja, fordi da du kom, Gustav, så var vi midt inne I en dårlig periode og du var også med på en del av den dårlige perioden med tre tap på rad var du med på så har det snudd til tre seier og en uavgjort på rad og så har det vært å være med på den transformasjonen der det har vært spesielt så klart når jeg kom så var det så klart tuffa matcher og som du sa så hadde vi en tung periode og litt oflyt I visse situasjoner med ja, litt noe rødt kort og så der så at Det var tufft men samtidigt så tränar jag vid varje vecka och jag när jag kom så såg kvaliteten direkt I laget och visste att det var bara en tidsfråga innan vi får ta en skön vinst och sen trodde jag det skulle vända det har gjort nu. Ja och för din egen del så har du fått mycket tillit efter att du kom upp på en måte kommit in och varit klink I laget. Deilig att få känna på den tilliten igen för dig också. Ja, gud ja. Det har gjort otroligt mycket för min känsla och min glädje för fotboll igen efter suttit många säsonger I Belgien och hängt på bänken och spelat små inhopp då och då så att komma hit och få spela var viktigt varje match det är otroligt mycket och det är tacksam för att jag får chansen här I Sarpsborg att göra. Och det är därför man sparkar fotboll för man vill vara med och spela och bidra. Du som du säger har fått kanske lite glädje tillbaka I fotbollsvärlden så mycket glädje att att det går an att bli värande I Sarpsborg eller? Ja, så det är fantastiskt att vara här och det gick väldigt snabbt när jag gick hit. Det gick väl på en 24 timmars strömning sen var när allt blev när det var klart liksom. Och det är klart jag trivs jättebra här och samtidigt är det inte jag som har makten I det. Det är ju I Mechelen I Belgien som jag kontrakt I ett och ett halvt år till som börjar gälla efter Sarpsborg-lånet I januari. Samtidigt trivs jag väldigt bra här och så vi var väl vi får se situationen lite mer I vinter vad som händer och sådär men just nu är jag väldigt glad att vara här och ha en bra höst här och sista matcherna så kan vi få en väldigt bra höst och en bra säsong. Jag liker det, sorry. Så det aggressiv inte bra. Ge mig något, jag måste slå dig bara. Ja, här var jag stark. Ja, men, ta in till mig, ta in till mig. Kan vi ha den till? Ja, ta. Det handlar mycket om här liksom. Lokal. Hända liksom. Den är bra alltså. Bang! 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 Ja, den nå hård, altså! Mr. Engvall! Boom! Ja, det litt... Det holder egentlig ikke at du slår meg, det. Men, hardt slående spiss? Ja, de fysiske. Fysisk spiss. Håller du dem finessegreiene? Ja, fysisk lite mottrykk også. For en fotballspiller så handler det selvfølgelig mye av livet om nettopp fotball. Du mye på Sarpsborg stadion, men når Gustav ikke på stadion og ikke sparker fotball, hva gjør han for noe da? Hva gjør jeg da? Jeg har mye FaceTime-samtal med min tjej som I Milano. Det mye FaceTime, jeg vet ikke hvor mange timer det om dagen, men det noen stykken liksom. Sen spiller jeg til en del tv-spill med mina grabbar från Sverige. Så jag är ute och fiska lite ibland också. När jag känner att jag behöver koppla av lite. Så det är en avkoppling. Så det är väl det jag gör framförallt.
For det kan vi jo ta med flickan som du sier, for i kjæresteforholdet deres så jo ikke du den eneste som fotballproff. Det hun også. Ja, futsalproff skal vi si. Futsalproff hun. Nei, så at, hun duktig. Vi gjorde mål samtidig faktisk i søndags. Vi gjorde målen til å vinne meg, så gjorde jeg mål efter. Så at, det kul for henne, så at, det tajta två-touch. Grisar där alltså. Går det an och får du möjligheten att få följt med nå på där eller? Får du sett några kampar på TV? Ja, så det sänds ju. Så jag ser ju nu så jag lite av första han ser innan vår match. Annars sänds de så försöker kunna vara på plats också där i när vi har semester efter säsongen och stötta lite. Milano också, man ska inte klaga på Milano heller liksom. Nej. Sarpsborg, Milano. Ah, jag vet vad jag hade valt. Men ja, jo. Det är bara en liten weekend. Sätt tillbaka. Ja, en liten weekend. Ja, vi tar Milano. Ja. Det går an att tjäna pengar på att flyste med en bamse. Nästan. Gula har jag. Jag sitter och fokuserar så här. Ska inte se på mig. Vad är det då? Ha lite vatten då. Fy fan, är det möjligt? Det är ju inte gøy heller, det är det bomma sa. Det är viktigt med stötte från sina närmaste, Gustav. Och jag skönt att det är speciellt en som står där extra nära och det är morsan. Ja, det är det väl. Hon kollar mycket på matcherna, kommer upp mycket och jag har egentligen varit på bortamatchen mot Sandefjord, så att, men de blev lite sjuka. Så Anson har redan varit i och sett mitt första mål också på plats, så att, det betyder mycket. Och ja, hela min familj, både mamma och pappas sida och mammas sida, är ofta och stöttar mig. Så att, det är väldigt kul för dem också att kunna se mig på plats nu och spela fotboll på riktigt efter några säsonger utan det. Klart det. När modern kommer på besök då är det liksom så att det kommer det beställningar från Gustav då liksom, eller ta med liksom mors hemmelagade köttbullar eller vad som ligger vi an? Ja, alltså det har väl gått lite till det. Nu har jag blivit lite äldre. Nu är det inte lika viktigt som det var för 3-4 år sedan. För 3-4 år sedan kom när jag var i Belgien eller i England tidigare, då var det liksom då bara maxa upp matlådor liksom och så där. Men nu är jag lite mer så här laga själv så där, men det är klart att hon bjuder på sina paradrätter när hon är här såklart, och det uppskattas. Han, stopp! Vi börjar med basics. Touch, ta emot, spela vidare. Det är väl det. Man ska kunna bäst i fotboll, ta emot en fotboll och passa den. Det är det viktigaste. Översiktsvinter och sånt där. Kommer sen. Härlig! Flott ting av det med det här. Ja, väldigt bra. Det är bra med ungar och de är flinka också. Sånt ting som det är det bara artigt att bidra med. Fan, nu blev stressad för klösen. Utan ni. Klart? Det är klart. Hej, har du lust att vinna FIFA 23-08 Club Edition? Då må du följa oss på YouTube och lägga igen en kommentar med brukarnamn ditt i kommentarfältet. Lycka till! We'll be right back.
Hei, jeg heter Julie Stafne Gustad og spiller for Sarpsborg 08. For å utvikle klubben min, så må vi la nye og unge spillere få slippe til. Det samme gjelder for lokale bedrifter. Nye talenter må få sjansen til å kunne vise seg frem. Det handler om at noen tør å satse på deg. Jeg oppfordrer alle lokale bedrifter til å gi nye talenter en mulighet. Lukk opp ditt sarphjerte og ta imot et nytt talent. Nå kom jeg inn her for fem minutter siden, og nå har jeg sett reisetøy, treningstøy, alt trykt opp. Amsterdam, så litt i buss, og så Eindhoven, og så Roma. Nå er goalie skikkelig klar for adventure. Sarpsborg 08-magasinet gitt til deg i samarbeid med Bertel Steen Sarpsborg,